Hej och välkommen till Etikettfrågan. Idag ska vi ta tre snabba tips om att ge dricks. Ge mellan 5 och 10 procent i dricks. 1. Dricks är inte inbakat i notan. 2. Dricks ger du om du är nöjd. 3. Dricks ger du inte om du är missnöjd. Tack för idag. Allt gott.